Hej allihopa och välkomna till en ny video här på min kanal. Jag är tillbaka med ännu en kalenderöppningsvideo. Vi ska idag öppna Satisfyers premiumkalender. Jag vet inte om de har flera, men den här är premium i alla fall. Så ja, den här kostade 1499 kronor. Det verkar som att den är på rea. Den har kostat 1999 kronor. Jag vet inte vad jag betalade för den. Men den här ska då ha ett värde av... Eller vadå, har den ett värde på 1999 kronor? Och kostar 1499. Alltså nu fattar inte jag, för jag tycker inte att jag hittar alltså vilken summa den ska innehålla grejer av. Alltså om jag hittar så skriver jag det på skärmen, men jag hittar inte riktigt vad det alltså står att den ska vara innehålla ett värde av, men ja, whatever, vi kör. Det här är då sexleksaker och sånt, och jag tänkte faktiskt öppna den här med Johannes, men sen har inte vi fått tillfälle att göra det bara, och nu är det ju snart december, så att det här var typ sista dagen nu jag hinner filma den här videon innan det är för sent. Eller så här, det är ju lite trist att lägga ut den i december, för att folk vill väl typ veta om de ska köpa den här till december liksom. Så att ja, men vi kör igång då. Då öppnar vi den. Wow. Ja. Okej, vi har lucka 1 här. Vi kör. Vad svårt. Bra. Okej, det var en väldigt liten lucka. Alltså jag tycker att luckorna alltså är väldigt små. Och det ska väl typ vara sexleksaker. Vad jag har fattat det som, eller? Okej, här har vi. Här har vi då en liten vibrator, I guess. Som ser ut så. Jag och Johannes tänkte förresten göra typ, alltså på våran OF, att vi varje dag i december testar. Alltså, testar då liksom i dag 1, lucka 1 liksom. Och dag 2, lucka 2. Och så testar vi det på våran OnlyFans. Det var lite kul idé faktiskt. Men vi är inte helt hundra, men vi tror att vi kommer göra det. Så det är skoj. Så att in och prenumerera. Då kör vi lucka 2. Vart är den då? Där. Här. Det här ser ut att vara kläder, eller? Det är någon röd nätgrej. Ja, det är väl en sån här nätstrumpa då. Den här är lite svår att visa, men den sitter ju då över hela kroppen, en röd sån. Och jag tror att den har hål här mellan benen då också. Yes, så att det inte täcker för där nere mellan benen då, helt enkelt. Den här kan jag ju ta på mig och fota till min OF då. Vi går vidare till lucka 3. Då har vi en lite större lucka. Shit! Här har vi en också då en vibrator, en sån här vibrator. Okej. Okay. Jag tror inte att de här måste väl laddas eller gå på batteri. Den här går på batteri. Okej. Okay. Den här gissar jag ju också går på batteri förresten. Ja, så att trevligt. Nu kan vi ju inte testa dem eller någonting här liksom, utan det blir faktiskt lite kul att göra det på OF. Hade inte det varit jättekul? Alltså jag har aldrig gjort något sånt. Det kanske blir kul. Vi får se. Vi går vidare till lucka nummer 4. Tara. Okej, vi öppnar. Här har vi då en till vibrator som ser ut så här. Det här är väl lite så här, alltså en dildo-vibrator typ. Eller vad? Jag vet inte, den är böjd. Man kan böja den så. Intressant ändå. Alltså nice. Nummer 4, är det nummer 5 nu? Ja, precis. Okej. What is this? Det är någon kortlek. Hot edition Katego Orise. Category card wearable instead of a bra. You can eat me up. Must have for the follow up. Hobby outside of the relationship. Jaha, jag tror att det är kort och så ska man, kan man prata om saker. Åh, intressant. Det här är kul. Det här ska jag ta med till min och Evelins podd, till kan du relatera. För då har man liksom olika ämnen typ så här man kan då prata om. Det är ju jättekul. Så att här står det relationship fuck. Så att här har vi till exempel, så står det relationship advice, best song for a blowjob, attractive future, important in a relationship. Alltså olika saker då man ska nämna så här. Gud vad kul. Oh, det här var favoriten hittills. Lucka nummer 6 då. Vi kör. Åh, ett runkägg. Fan vad trevligt. Ja, ska vi öppna den och känna på den? Tada, här har vi den. Ja, så att här så ser den ut på insidan. Trevligt. Den kan vi väl testa. Lucka nummer 7 då. Tada.
anal relax fluid. Så det är då alltså analglidmedel då, typ, eller som ska göra en avslappnad. Undrar om det funkar. Ja, vi får väl testa och se. Vad är det nu då? Nummer 8. Då har vi en buttplug. En liten sån. Tada, vad fin. En blå diamant, lila. Mm, cute. Och jag känner ju redan ändå att det här måste ju vara ett värde på alltså minst ett, alltså typ 4-5 tusen eller? För att redan de grejerna jag fått nu känns det som att det är värt liksom 1500-1200 liksom. Så tråkigt att jag inte hittar priset. Men vi får se. Vi går vidare till lucka nummer 9. Och det här ser ut att vara den största luckan. Eller är det här lucka nummer 6? Undrar om jag öppnade lucka nummer 6 eller lucka nummer 9? Det här måste vara nummer 9. Oh shit! Alltså jag trodde att det var en jättestor buttplug först. Men det här var ju en väldigt intressant vibrator typ. Jag har inte sett något liknande förut. Intressant, alltså form typ. Undrar hur man, alltså man ska ja, hålla den här mot. Eller man kanske väl använda vilken del man vill, I guess. Men ja, nice ändå. Och en laddare tillkom till den. Vi går vidare till lucka nummer 10 då. Då har vi den här lilla här uppe. Vad hittar vi i den här? Då har vi en penisring. En liten blå penisring. Trevligt. Vi går vidare till lucka nummer 11. Så att här har vi då handfängsel med ludd, liksom fluff. Såna här, jag har hur många som helst såna här. Men de kändes ändå hyfsat, alltså rejäla. Det kändes ändå som att det var lite kvalitet på dem. För det känns som ofta när man öppnar såna här kalendrar så är det typ, alltså de känns att, det känns som att det är så dålig, de känns så dålig kvalitet. Eller typ så här, de känns bara så, de känns så billiga. De här kändes inte jättebilliga liksom ändå. De kändes ändå lite mer exklusiva typ. Nummer 12. Här har vi en vibrator, I guess. Ja, en sån här liten grej. Undrar om det här är en som man alltså kan, typ ett ägg liksom, som man typ kan stoppa upp. Eller, jag tror det va? Som också går på batterier. Och den går liksom på såna. Ja, det är bra. För såna känns det som att man ändå har hemma liksom. Och det gjorde de andra också förresten, så att det var bra. Då har vi nummer 13. Lucia. Det här är massageljus. Bratapfel och baked apple. Såna här har man ju fått några gånger, aldrig någonsin använt faktiskt. Och jag själv gillar inte massage, jag har ju massagefobi typ. Så att, trevligt. Här har vi lucka nummer 14. Vad kan det här vara? Oj, shit! Gud vad läskigt den här såg ut. What the fuck? Alltså det ser ut som någon typ av alien liksom. Det såg jätteäckligt ut, eller typ som något så här jätteäckligt, typ som lever i havet eller något. Ja, men det här är ju då också vibrator, verkar gå på såna här batterier också. Så att den här vibrerar ju då, och så jag gissar att man kan liksom stoppa in den delen och sen hålla den delen mot liksom. Ja. Men kul, alltså jag gillar ju att det är så här fina färger på dem och så här roliga färger. Man blir typ lite glad av det. Nummer 15. Interesting. Jag tror faktiskt inte att jag har något sån här. För att jag gav ju bort alla mina sexleksaker för ett tag sedan. För att jag slutade ha sex. Liksom, och sen började jag ha sex igen. Så att nu har jag ändå börjat bygga upp min samling igen. Så det är ändå kul. Nummer 16. Då har vi... Oj! Ja! Oh, nej men gud, kolla! Det är typ en säl! Du, gud vad söt, de har sig in i armarna liksom och små fenorna. Nej men gud. Och sen en sån här lufttrycksvibrator då. Och det är ju faktiskt trevligt. Undra, den här var ju batteri till och med. Men jag tycker inte att den blir någon skillnad eller? Den kanske behöver ladda lite. Men ja, den här var ju jättesöt och den går ju då på laddning. Och man fick ju med en laddare till en annan vibrator. Så att jag tror inte att man fick med en laddare till den. Det kanske, de tänker nog att man ska... De ska dela på den, så. Nummer 17 då. Tada. Spännande. Massage oil. Vanilla passion. Massage olja. Det luktar ju säkert jättegott. Ska vi lukta på den? Den luktar typ så här vaniljbullar eller något. Jättegott. Okej, fantastiskt. Fan vad härligt. Jag är faktiskt nöjd med att man inte fick en juldoft. För att jag tycker inte de är så kul. Plus att det är bara kul då, mysigt under julen. Sen när man använder de här resten av året så är det typ inte nice att de luktar jul. Liksom. Så att den där doften var underbar. Nummer 18. En röd piska. Såna här har jag massor av.
faktiskt som jag fått i kalendrar och sånt. Men en röd har jag inte. Så det var väl ändå lite interesting. Matchar ju den röda dräkten. Man kanske kan använda de två i samtidigt. Liksom matcha lite så. Vi har nu nummer 19. En stor lucka. Mm, den vägde dock inte så mycket. Nej, alltså det här är nog det bland det tråkigaste man kan få. Det är någon sån här jävla... Alltså fan, vad ska man ens göra med den? Jag fattar inte, typ kittla lite eller? Alltså jag vet inte, det är inte min grej alls, måste jag ändå säga. Nummer 20. Oh, här har vi en spermie. En pungkula. Så vad fuck är det här? Men det ser ju ut som att man ska stoppa in den. Det måste vara något typ såhär, alltså såhär knipkula. Heter det så? Knipkulor. Jag tror det. Ja men det måste det ju vara. En liten sån. Det finns liksom inget annat det här kan vara. Vi går vidare till lucka nummer 21 då. Spännande. Här har vi då en vibrerande buttplug då. Om man stoppar in den här lilla vibratorn i det här fodralet så blir det väl typ en vibrerande buttplug. Så det är ändå, ja. Det var ändå bra att man inte fick typ alltså massa såna här fodral till såna här små vibratorer. För det kommer jag ihåg att jag öppnade någon annan kalender med sexleksaker för typ ett par år sedan. Och då fick man typ bara massa såna här fodral till en sån här vibrator. Och då var det såhär, man bara, ja, kul eller nej. Så att det var ju ändå kul att det här var den första nu man fick. Att man inte fick hur mycket som helst av det. Att man ändå fick lite rejäla grejer. Vi är nu på lucka nummer 22. Vi har ytterligare en lufttrycksvibrator. Nice! Det är ändå kul att testa liksom olika. Jag tycker inte det händer någonting när man trycker på dem. Nu! Okej. Okay. Ja, ja men trevligt. Den här blir ju söt. Men hallå? Hallå? Stäng av då. Hur stänger man av då? Nej men vad fan. Kan den inte stängas av? Nej men alltså jag får inte av den! Hur f***ing svårt ska det vara? Så, okej. Okay. Hur jävla svårt skulle det vara? What the fuck? Den här kommer aldrig någonsin sätta på igen. Lucka nummer 23. Uff, vad är det här? Ja, ah, det är sån här för bröstvårtorna, såna här klämmor. Inte riktigt fattat grejen med det. Och sen har vi någon sån här... Är det, man sätter de här på bröstvårtorna och så kan man dra då i den här. Ja. Ah. Kul! Då så är vi på lucka nummer 24 och den sista luckan. Och den här har lite tyngd i sig, så interesting, interesting. Vi öppnar. Okej, okay, man fick en till laddare. Och här har vi då en vibrerande liksom dildo, en rätt stor sån. Så att, och ett litet handtag så liksom. Jätte, vad trevligt! Fantastiskt! Ska vi testa och se om den här går att sätta på? Ja! Den hade så här typ mjuka, så här sköna vibrationer, måste jag säga. Den vibrerar ordentligt i alla fall. Jävlar! Ha, den har jättemånga olika så här olika vibrationslägen som man kan välja mellan. Ja, nej men den här var ju ändå riktigt kul. Jag tror att bara den här egentligen kostar väl typ lika mycket som hela kalendern. Så att det är ju ändå generöst, så att säga. Så att ja, nej men jag är faktiskt nöjd med den här. Jag tycker ändå att man fick alltså rätt mycket rejäla produkter, liksom inte bara samma så smått skräp. Så det var faktiskt väldigt kul. Den här får absolut en tumme upp av mig. Jag tyckte den här var jättebra. Alltså den får 5 av 5. Alltså jag kan inte säga någonting negativt om den faktiskt. Utan man fick ju väldigt mycket så här blandat med grejer. Så att jag just nu, här och nu, kan jag inte komma på att det skulle vara någonting alltså som man saknar faktiskt. Så att jag är nöjd. Så att det var allting för den här videon. Hoppas att ni tyckte om den. Och i så fall får ni jättegärna lämna en like. Och glöm inte att kommentera och prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Hejdå!